har logement och ammunitionsförråd. Det här har legat under vatten väldigt, väldigt länge. Sist jag besökte det, då paddlade kajak här. Lite som en isbrytare. Fin patina för den här dörren. Kraftig balk där. Krokar och... Det har varit hyllor och allt möjligt här. Det är som räls innan, det har det varit. Stått något tungt här inne. En kraftig platta. Och här är... En låsake till dörren antagligen. Murat. Tittglugg. Det var plåtarna var det till. Någon typ av telekablar, kommunikation, elkablar kanske. Stått radioapparater och lite annat smått och gott. Så här inne satt väl befälet och värmde sig. Här hade han kaminen. Där gick ju rökgasen upp. Små fönster som man kunde öppna. Samtala med omgivningen eller om det var bara för vädra. Här inne var väl mysrummet, ytterligare en kamin. Oj, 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 oj. Vad
massor av ammunition. Det är nog fortfarande.